Sverige blir femma i sprintstafetten i VM och Caroline Olsson springer sista sträckan. Vad tankar när du stack iväg? Ja, jag var jättenervös när jag stack iväg. De gjorde ju skitbra inom mig. Och så hade jag inte räknat med att gå ut, eller jag visste att det fanns chans att gå ut i täten, men inte efter i början tänkte jag vi kanske ligger lite efter. Men sen gjorde ju de det jättebra. Så vi kan gå ut där med Judith Wider och Maja Alm, de värsta av de värsta. Men jag tyckte jag skötte det jättebra i början. Hon gjorde precis det jag skulle och jag såg dem redan till ettan. Vi hade olika gaffel, men jag gjorde precis det jag skulle. Jag hade stenkoll på mina kontroller och sprang fort, men var lugn i huvudet liksom. Men sen efter varningen så var det så jäkla dumt, för jag skulle in i en liten öppning och jag såg den på kartan och jag visste jag skulle in, men så sprang en för långt bort och fick vända och då kom Norge kapp och då tog jag totalt slut. Benen bara funkade inte alls och så kom Galina också och det gick inte liksom. Det bara, väggen kom. Men är det ett stresspåslag som kommer då, att man blir nervös liksom och tänker, vad händer nu? Ja, alltså hade jag behållit flytet och inte gjort den här missen tror jag att jag hade kanske kunnat klara av och pressa mig hela vägen runt. Men när jag kom i balans så bara började kroppen bara totalstrejka. Och jag hade ju bränt hårt, alltså jag sprang lite för fort i början förmodligen. Och gick ut lite hårt och sen fanns det ingenting kvar i slutet. Så jag är lite besviken. Men hur var det att ladda för tävlingen idag då? För du fick beskedet igår att du skulle springa en sista sträcka i en VM-stafett. Det är ändå ganska speciellt. Ja, jag var jättenervös sen jag gick i mål igår tills jag skulle springa idag. Men jag tänkte att den jag kan göra är att springa bra tekniskt och sen får vi se hur långt det räcker. Och hade jag inte gjort den här missen hade jag varit nöjd då, om det hade blivit den här placeringen och jag hade gjort det jag kunnat. Men nu kände jag att jag kunde gjort det bättre liksom. Så jag är inte helt nöjd, men ja, de andra gjorde det här jättebra. Så, ja. Tankar inför imorgon då? För det är ju ett nytt VM-lopp imorgon redan. Ja, precis. Jag får bara ladda om och försöka få till det tekniska imorgon. Och hoppas att kroppen är bättre än man har idag. För jag tyckte inte, liksom, jag tycker att jag har känt mig starkare än så här. Och jag hoppas att jag får någon till det imorgon. Det hade varit skönt att komma hem med någon positiv. Men halva banan idag var ju bra så jag får väl klippa ut den och ta med mig till imorgon.